kossor. Hej Alicia. Jag och barnen ska åka och kika på kossor idag hos Malin och Jimmy. För att vi vill ju också ha sådana här Highland Cat. Highland Cat. Hur fan uttalar man det? Jag vet inte. Vi ska ha sådana här långmöda kossor i alla fall. När vi flyttar till våran gård, när det är färdigt. Och Jimmy och Malin har ju sådana här kossor. Så det ska bli jättekul att hälsa på dem. Ska vi visa vad vi har? Ja. Vågar ni mata? Ska du testa? Nej. Vågar du inte det? Djuren ger ju väldigt mycket så här energi till mig. Jag skulle ju inte fixa och leva till exempel utan hundar. Det är ju det bästa jag vet. Och sen här jag skulle vilja ha sen, när vi har flyttat. Det är himla goa. Jag tycker det är ganska bra för barnen att lära sig ha djur i sin närhet. De lär ju sig att hjälpa till. De lär sig visa kärlek. De lär sig ta hand om någon. Oh, det var gott. Det är det livet går ut på. Man ska kunna ge kärlek, man ska kunna hjälpas åt. Kasta långt. Inte på kossan bara. Och mina barn sköter sina djur väldigt, väldigt bra. Skulle ni två vilja ha kossor? Nej. Inte? Varför vill ni inte ha det då? Därför jag tycker... De är jättesöta. De är jättesöta. Mm. Men du vill inte ha kossor för det? Nej. Hade jag och mina barn bott i en stad så hade inte jag kunnat ge dem det här lantliga livet. Det lantliga livet är ju alltid mycket roligare. Man kan ju hitta på så himla mycket mer hyss här ute utan att någon tittar. Är de söta? Ja. Får visa Ricka då? Får vi göra. Livet på landet har ju påverkat mig väldigt bra. På ett jättebra sätt. Jag har ju blivit lugnare som människa. Vad säger kossorna? Jag stressar inte lika mycket. Det finns ingenting som kan få mig lämna lantlivet. Jag vägrar flytta på mig från landet. Men den här är ju inte fullvuxen, den är bara 2 år så den kommer bli större och mer större horn. Ja, också häftigt. Ja. Jag tycker de är mycket sötare än vanliga sådana här mjölkkor. Ja. Ja. Annars tyckte det var jättekul att kasta in maten till kossorna. De... Ja, de gillar att ta hand om djur. Och jag tycker det är jättebra att de lär sig tid. Ska de bli riktiga bönder med kossor så då får de lära sig. Så du säger hejdå? Hejdå, kossorna. Tror du de vinkar tillbaka eller? Nej. Några inte vinka. Nej, tokigt.